Om jag här ska undersöka om x lika med 10 och y lika med 20 är en lösning till det här ekvationssystemet i A, så kan jag alltså stoppa in x:et här på högersidan och se, blir det 20 i båda fallen? Och blir det 20 i båda fallen när jag stoppar in 10 här och 10 där, så är x lika med 10 och 20 en lösning till ekvationssystemet. Så vi tittar här då, vi kan titta på ekvation nummer 1. Så vet jag alltså att vänsterledet är ju alltså 20. Så tittar vi på högerledet. Det där är ekvation 1. Då har vi alltså 50 minus 3 gånger 10. Minus 3 gånger 10. Det är lika med 20. Och så tittar vi på ekvation 2. Vänsterledet är återigen 20. Det här är ekvation 2. Och så tittar vi på högerledet. Då har vi 12 adderat med 2 gånger 10. Då har vi 2 gånger 10. Det är 20 adderat med 12. Det är 32. Här har vi inte att vänsterledet lika med högerledet. Alltså är inte x lika med 10 och y lika med 20 en lösning till ekvationssystemet. Så svar. Nej. X lika med 10 och y lika med 20 är inte en lösning till ekvationssystemet. Så där.